Då är det dags för julafton igen då. Ja, julafton avsnitt 2 av julafton. Avsnitt 2. Man kan se lite vad det handlar om. Vi har ju faktiskt redan öppnat två presenter. Vi kunde inte hålla oss. Så att, vi har redan öppnat den här och sen har vi öppnat en elektrisk bräda. Precis, och testkört dem. Ni ser, det är lite skit. Vi måste ju lära oss hur man gör så att vi kan framstå bra för exakt. Kameran. Men framför oss, det här paketet har vi inte öppnat. Så det här vet vi inte vad det är. Nej, precis. Men det är någonting man kan åka på. Ja, och jag chansar faktiskt på att det är en sån här med, som man kan stå på åken. Då kör vi. Let's open it up. Ja, det är svårt att hålla balansen mellan insta och glädje när något är där. Ah, jävlar, ja, det är en sån smart form. Nice. Du öppnar upp den här, racken. Den är lite tung den här. Det här är not your average smartboard. Det är en lyxvariant tror jag. Jag tror också den är lyxvariant. Den är robust och den känns ju kraftfull. Den ser fan cool ut. Ja, bra, vi lägger dem på laddning nu då. Och sen så sätter vi igång och börjar köra. Så där, nu laddar alla våra elektriska fordon. Och så här är det. Game on, game off avsnitt 2 finns uppe på Nördtuben. Vi spelar Amnesia, The Dark Descent. Och ja, en och annan flyger ur stolen. Men allt det här finns länkat i beskrivningen så att det är inte så svårt för er att hitta det. Nu fortsätter vloggen. Så där, då har vi alla grejer färdigladdade och redo att köras. Mm. Yes. Och vi tänkte köra lite olika tester på dem här. Precis. Ja, men jag tänker vi kör den här. Ja. Vi måste ju lära oss att köra grejerna först. Ja, jag kan ju köra en sån här. Ja, jag och Jonas. Jag har aldrig kört en sån här. Det verkar läskigt. Ja, man måste ju hålla balansen så jag vet inte hur mitt balansinne är. Det var länge sedan jag provade. Men vi börjar med det då så får vi bara se hur, alltså, hur snabbt de lär sig. Det kan bli väldigt roligt. Okej, All right. Ja, är det dags? Ska vi bara, vi firar om den här då? Men du har aldrig testat en sån här, Jonas? Nej, jag tror inte det. Lova, fan, jag vill inte vara... Okej, men kan jag... Ja, håll i. Det är farligt där. Oj, nej, vad händer? Va? Ja, du får, jag vet inte fan hur det funkar. Med någon. Sådär, ja. Nej, Jonas. Vad håller du på med? Jag är på väg in i relingen. Jag vet inte vad jag ska göra. Sådär, ja. Nu, gas. Nej, det här är läskigt som fan! Vad gör du fan? Jag vet inte. Det är asläskigt, Jonas. Jag fattar inte, hur kan alla 12-åringar göra det här? Kör rakt fram nu. Fan, vad den håller på och äcklar det. Det går inte. Ni lägger först ena foten och sen bara går ni upp. Och här så ska ni försöka vara så avslappnade som möjligt. Få det här läget liksom. Kolla, den sticker iväg. Kan vi låsa upp med foten tillräckligt snabbt? Så, kolla nu, vi börjar skaka. Okej, relax. Ja. Ni är lite relaxade. Exakt, sådär, nu har du det. Ja, nu kan du åka fram och tillbaka. Ja, nu har jag det. Nice. Det så att svänga, då gör du bara, du lutar dig med ena foten. Ja, okej. Det här känns inget bra, man. Det känns inget bra, kulan. Jonas, du får köra snabbt alltså. Hit snabbt som fan. Är det bråttom? Ja, bråttom är det nu. Du blir jagad av en tiger. I den där takten har fan blivit uppsäkrad alltså. Är det en tiger bakom mig? Jonas, det är en tiger bakom dig. Rädda. Är det Jonsson tur alltså? Wow. Det här är jävligt slangigt alltså. Åh, vad läskigt. Okej, nu är jag avslappnad som fan. Kulan, jag kan. Bra, Jonsson. Duktig. Ja, du gör ju perfekta svängar. Du är bra på det här. Ja, nice. En riktig U-turn. Ja, men det där gick ju bra. Ja. Men nog med den här. Vi kommer självklart att testa alla de här mot varandra sen i en liten tävling. Precis. Men nu går vi vidare till brädan. Yes. Så där. Då har jag brädan, jag har kontrollen och jag har ett glatt humör. Så ska vi se hur bra det här går. Jag är inte så jävla bra på att köra bräda, men det kan nog gå bra. Så kör. Vi fortsätter. I had enough of him still asking for your number while reading your blog. You know my blues can't wake her. Så där, då var jag färdig åkt med den här jacken, the longboard. Och jag har ju alltid velat åka en elektrisk longboard, så för mig var det här fantastiskt. Det enda jag skulle kunna klaga på, det är att den var inte alltså, lika snabb som jag skulle önskat. Jag hade önskat att den gick 80 km i timmen, men det är olagligt. Ja, det är livsfarligt. Och nu är det min tur att ha lite kul. Nu ska jag testa den här elskoten. Så jag tycker vi sätter igång. Brumma iväg. Brum. Yes, den här sparkcykeln fungerar så att den går på el. Man har en liten grej där man gasar, en liten där man bromsar och sen även en hastighetsmätare som visar hur snabbt man kör. Jag bara, nu växlar jag upp till växel 3. Nu jävlar kör vi iväg.
Ja, den här är, alltså, det går ju mycket snabbare än att gå. Det är nästan som att cykla. Det är typ som att cykla där. Vadå, får jag testa den här? Ja, jag har faktiskt aldrig testat åka den här. Ja, jag har faktiskt åkt den här lite. Man går så där. Ja. Wow! Den är lite rolig faktiskt, måste jag säga. Den går ju bromsa och växla och bänga runt som fan. Ja, jag är mer en brädkille faktiskt. Ja. Nej, men jag älskar när man har bra stöd liksom. Men jag tänker att jag ska testa den här i mina privata kläder och se lite vad den går för liksom. Ja, vad tror du? Jag drar bitar om. Nice. Speed. Momentum. Power. Movement. Sonic speed. And I don't do drugs or alcohol. Sådär, då har vi kört de här i lite tag nu och nu tänkte vi testa och köra det finaltestet helt enkelt. Vi tänkte köra de här mot varandra och kolla vem som är snabbast. Det är jag, Kalle, Jonas som kör. Så let's go. Ja, då är vi alltså uppraddade här och vi ska bara bränna rakt fram. Hur många meter är det? 100 meter kanske? Ja. 100 meter ungefär. För det ultimata testet för att testa speeden på de här fordonen. Så jag tycker väl att vi sätter väl igång. Jonas ska springa iväg där så han står där borta och filmar, så kör vi. Precis. Är du beredda, boys? Mm. Och kör, så kör vi. Inte innan det. Okej. Okay. 3, 2, 1, kör! Lite seg start från kulan. Nej. Nalle tar ledningen. Nej, nej, jag kommer sist. Nej. Nalle vann. Men ja, där har vi resultatet i alla fall. Mm. Och tack för att ni kollade. Så ses vi i nästa video. Ja.